Jag struntade i dig i fredags för jag visste du hade mer i dig. Ja, det var kul att det blev så. Men det blev bara två idag. Det är inte så bara. Det är kul att göra. Nu har det blivit 5 stycken på 2 Champions Hockey League-matcher här. Direkt när tävlingssäsongen börjar så gör du mål. Ja, jag kanske har längtat lite mer än andra för att få dra igång eftersom det förra säsongen slutade som den gjorde. Så att jag har verkligen sett fram emot för att börja spela riktiga matcher. Ja, hur har det känts här under augusti månad? Du tränar ju för fullt sedan midsommar ungefär, va? Ja, jag har även nu första veckan under is så har jag försökt att verkligen träna på mycket utanför också. Och sådär, eftersom jag missade ganska mycket i början av sommaren. Vad är det som händer i er kedja? Att ni var duktiga över hela banan visste vi, men ni pressar ner dem mycket i anfallszon era motståndare och skapar chanser och gör mål. Ja, jag vet, jag och Henne känner ju varandra bra. Liksom, kanske, och försöker alltid bli bättre och utveckla det. Sen har Mackan kommit in och gjort det jättebra tycker jag. Han har bra skott och hittar på saker och kreativ med pucken. Så att det funkar bra. Laget har gjort 12 mål här på de 2 första matcherna i Champions League. Målskyttet kanske var frågetecken hos många, men det har ni i alla fall uträttat till utropstecken de första 2 matcherna i alla fall. Ja, så är det. Vi har fått göra mycket mål, men sen 2 matcher gör inte en säsong såklart. Men det är bra. Det är bra att många olika har fått göra mål också ändå. Så att, det är bra för självförtroende att känna att man är inne i det. Hur har motståndet varit här, TPS och idag Minsk? TPS tyckte jag var bra. Minsk kanske inte var riktigt lika bra. Idag i alla fall. Får vi se på deras hemmaplan. Jag tycker att vi startar matchen bra. Första halvan är bra. Sen andra halvan går vi ner oss lite grann tycker jag. Men jag tycker ändå vi har koll på händelserna. Peter menar på att det bara ändå är 5 minuter som är lite svaga där i andra perioden. Sen är det väldigt kontrollerat. Ja, det kan jag hålla med om. Men jag tycker ja, tredje perioden är kontrollerad, men den är ju inte så mycket mer tycker jag i alla fall. Det hade kunnat spraka mer och mer tycker jag på läktaren. Ja, det är det jag menar. Vi hade kunnat ösa på lite mer tycker jag. Men som sagt, jag tyckte vi hade det under kontroll. Ni ska möta dem igen i nästa vecka. Börjar i Minsk på torsdag och sen är det Åbo på lördag. Vad tror du att matcherna kommer skilja sig? Det brukar väl vara ganska hemmastarka lag de här lagen? Ja, det brukar väl vara det. Jag ser fram emot att åka ner där. Det kan nog vara bra drag och sådär. De kör nog lite mer på hemmaplan kan jag tänka mig. Så att, vi får vara redo då. Har du varit Vitryssland förr? Nej, det blir första gången.